the greatest paddle talent ever to emerge from the Great White North in Sweden. Please welcome Daniel Vindahl. Suyo es el número uno del mundo. Alejandro Galán y Juan Lebrón. Hej Poltmo! En taktik, hårt kropp. Tung, skrev. Ja, vankaste match. Saken är, jag är lite nervös, lite nojig för att jag hade inte koll på att du har tagit in Ulf istället för Bert. Tjena Ulf. Tjena, tjena. Ersättningen för Bert. Ja, Bert ligger ju tyvärr hemma och tittar på detta väl nu i soffan här. Men jag hoppas jag kan göra det lika bra som han gör här. Bert som tränare kan jag, men nu har jag ingen aning om vad jag kan förvänta mig. Nej. Och dessutom hittar jag inte mitt block. Din ja, det är röda. Killar, vi har ju lite fullspel med här också. Vi har Oliver borta på högtalaren. Så det blir lite livat när de slår. Ja. Vi har en domare som är välmötad så att vi får några rätta poäng. Så ingen hör det här nu så har vi mutat henne här med en sallad. Hoppas kan hjälpa Mackan och Mackan i matchen. Ja men det är, alltså, det är lite favoriter för min del ju, men det är ändå en tight match. Ja, det känns. Tack så länge. Här har vi ju hela strategin för hur Vindahl och Olsson tänker spela. Detta ska vi nu ta med oss in på banan. Så att nu kommer ju Danny in, alltså nu får vi prata lite tyst här. Det är, men, det är bra att man får veta var man ska spela på PC. Nu börjar redan bortförklaringarna som vi hör här. Ja men, så vi finner på PC 12:45. Ja men var på PC. Det är liksom 24 kilometer långt. Ja, vi hör ju alla redan nu att bortförklaringarna finns här. Mackan och Mackan kommer att göra en mycket, mycket bra match mot Danne och Albin. Det är nästan så att jag skulle hålla dem som favoriter. Sorry. Uffe? Men de kan inte bolla in mot en. De får ju bolla in på varandra. Fast det är ju en del av taktiken. Jag hade ju en taktik på inbollning. Varannan i nät. Vi kan alla de fula trixen. Vi bollar in tillsammans så vi får ha lite rytm på bollen. Fan också. Men det är då, till att börja med, ni måste ha en boll för att bolla in. Alltså. Nej. Vad händer? Jo, jag vet. Mackan, flytta dig! Kör! Jag går över till Danne. Kunde inte jag stått kvar där? Nej. Okej. Okay. Kör vi, ni grannar. Är vi på jobbet? Kan du börja bak? Varför det? Är vi det? Då kan vi få börja på volley. Vad kan vi säga om matchen då? Vi möter ett mycket kompetent lag liksom. Men jag har ju ändå tränat i extran innan han valde Bert som tränare så att... Vi vet väl ungefär vad vi ska göra mot honom. Hoppas på att han har en lite sämre dag. Så, om Marianne har en bra dag så vill jag bara gratulera. Liksom. Det går inte att stoppa honom. Så vi får ta poäng för poäng och fokusera på vårt. Göra det vi ska ha. Så, ja, försöker komma åt extran i rätt läge. Men tufft. Jag vill ha lite grundslag. Bara kom in. Ja, du ska få. Du får det. Jag sätter lugnt i dig. Du vill börja med volley. Men jag har bollat in. Detta är väl kanon att du får igång grundslagen. Ja, men du. Jag kan backa. Ta några smackpaddor. Du man går och hämtar som fan. Nej, Albin är rätt otestad i de här sammanhangen. Så det känns extra viktigt att vara med idag. Stötta upp liksom, så att inte huset rasar ihop. Med in Mackan! Lite längre. Dra den Mackan! Ett set är det, ja. Dålen point, vi är 40 lika. Ja. Med fullt utspring. Det kommer inte att hända. En djup då? Den har jag! Den har du? Den har jag. Livsval lite. Essa! Kör vi coach? Hör ni Uffes coaching? Nej.
som har coachat gäng sexåringar. Kom nu grabbar, nu kommer ni ut här ute. Det är som, vad heter den filmen? Hotel Point. Det är ett gäng feta gubbar hela igen. Jag tar allting av honom. Jag är supertaggad. Jag känner att jag har min kost. Är full. Mycket snacks, vi håller oss aktiva. Ja. Vi ska gå fullt. Sitter igen. Det är ingen målkommor som ni har vana vid. Lobba högt. Och så klossa natt. Ja. Undvika det i alla fall. Flyger han så vi har aktiverat. Jag kommer lobba mycket rakt och gå fram så lockar han. Det känns som en säker plan. Men nu jag ska vara på flyg som vi två så vi får skynda. Men jag pratar med coach, jag är fokuserad. Nej, de ser taggade ut här nu. Ja. En uppställning för matchen. Vi väntar med den. Den kommer. Kör vi. Mycket fint. Fint detta ska bli. Johan. Förhandsfavoriter, vilka tror du det är? Kom med Mackan. Spelar vi föran killen nu, bara. Från första boll. Jag lovar dig. Du, Albin bak. Halvfinne. Albin bak. Danne bak. Halvfinne. Hela vägen. Bra, ja. Mackan. Backa. Du! Bra. Du igen. Du, bak. Kom igen. Ut! Nej, jag kommer inte ut här. Det kunde slutat riktigt illa om jag skulle fortsätta den löpningen, kan jag säga. Halvt inne. Backen! Halvt inne. Ja, du är bra bak. Den är halv. För fan du. Albin. Jävla tur du har. Bra ramträff, Albin. Tack. Nu Mackan, Albin bak. Fram. Tack. Bra Danne. Alltså, men du behöver inte passa bollen till dem. Vad fan hände med rörligheten, Mackan? Jo, men den kom ju rätt ut på mig. Nej, det kallar vi geten alltså. Det var ett lätt game att komma in i. Nu är vi varma. Jo, men passa inte dem. Danne! Bak. Ja. Du, bak. Höger bak. Tajt. Kom fram. Du, lång. Synd, precis ut. Det är bra. Du måste ha en poäng. Den kommer nu, den ligger inne nu. Du. Bakåt. Båda tajt. Bakåt. Ja. Jag har! Du, bak. Fram. Det är bra, partner! Synd, Mackan. Du. Tajt. Du. Tajt. Men lyft den, din idiot. Förflyttning. Den kommer. Ja. Han är trött där i backen nu. Ja. Han är trött här nu, Mackan. Du, bak! Du. Du är tajt. Bak, kolla. Inne, Ebbe! Nej! Yes. Du är ju långt ute ju. Jag ska spela mycket mitt. Ja, gör det. Så får du bara prova gå för mig. Ja, nu går vi. Nu kör vi. Kom! Nu, Mackan! Bägge bak! Bägge bak! Stå bak, han missar. Jag är nervös. Nej. Så tack, drar du en sån ful hårding. Ja. Du, börja bak. Lång, fram, bye, tight.
Den är halv, halv. Du, bak där. Tight. Åh, förflyttning. Är det min? Det är det kanske. Wow. Wow. Fan, packar. Halvt inne. Du. Alvin! Yes. Lobba inte så högt! Yes. Sätt in henne. Yeah. Sätt in henne. Mackan, jag får bli varm Mackan, först. Sätt in vi behöver lite drickepaus. Nu får jag vara varm först. Jo. Nu är jag varm. Känns stabilt. Nu är jag varm, coach. Känns vi behöver få över bollen någon gång mer. Men nu får jag bara fråga det. Sätt den här. Vi skulle kunna ta ett poäng när Mackan gick för det där faktiskt. Ja, det hade Albin tur. Jag bara lite otan. Nej, jag ska sätta in den i mitten. Jag kör mycket mitt nu. Vi måste sätta den ner på tempet lite. Ja. Kort på fötterna. Ja. Jag tror tyvärr spelar vi dem. Något. Nej, men vi måste försöka. Finns det ett iskallt område i matchen? I extrans overhead. Ja. Stort svart hål. Ja. Så jag tänker, jag letar efter den. Ja, känner vi oss pressade så är det bara att hitta upp den där. Ja. Vi gör en liten föling nu. Där ligger en gul boll där bak. Ja. Så var första, maj, första bollen. Älskar padd. Kul med padd. Kul med padd. Och vi fått en poäng hittills. Nej, nej, inga poäng. Så nu ska vi ha poäng på den. Göm den fint, göm den fint. Kör vi. Kör vi. Nu är det dags, Mackan. Vi sover, va? 3-0. In med bollen, Mackan. Tight. Långt. Sitting. Vad den är. Kör. Sorry, Mackan. Lite stressad lobb. Bak, bakåt. Bak i höger. Backen! Jag trodde att du skulle slå den mycket hårdare, Albin. Uff, redan ont i ryggen. Men vad fan. Helt rätt, du är för jävla domare. Inget tjat. Hobby. Du. Har vi kommer. Börja bak. Bra. Du Mackan, Albin bak. Kom fram. Albin bak, bara fortsätt. Kom fram. Fortsätt. Mellan fram, fram, fram. Nej! Så det gjorde du. Jävla gott är det. Nu vänder du Mackan. Använd stolparna. Ah, jävla jolle alltså. Du. Tight. Såja, den har du. Mitt fel, Mackan. Jag pushar. Ja, tight där. Kom igen, sätt in den. Bra tight där. Hitta backen, Molly. Hitta backen. Hittar vi svarta hålet. Vi gör en liten föling nu. Där ligger en gul boll där bak. Så nu ska vi ha poäng på den. Göm den fint, göm den fint. Kör vi. Andra sova. Andra söv. Ja. Du, den är tajt. Du, långt. Han är ju inte tajt. Tajt står bak. Lobba lite kort nu då. Okej. Okay. Kör vi Mackan. Den är tajt. Nej! Ja! Ja! Hoppa! Ja, du, bra bak. Den är halv. Du har halvt inne. Ja, jag kan ha den. Den är tajt. Den är tajt. Albin halv. Du är bak. Kom här! Vänster mellan. Bra bak. Mellan. Allt upp med inne. Racket, Mackan. Upp med racket. Fram. Kom, Mackan! Vad står det? 30-15 till oss. Syn, Mackan. Sluta vinkla. 15-30. Kolla! Oh. Lugnt. Nej! Kom igen, Mackan. Du. Halvt inne. Halvt inne. Du igen. Albin bak. Albin får. Halvt inne. Oh.
Ah, du får den igen. Halvt inne. Nej, vad ska jag? Bakhöj extra. Ja, men det var den halv. Du har. Fan, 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 backa. Ja, ja, ja. Kolla. Den är bak, den är bak. Du. Kom igen, kom igen. Ah. Den är bak. Du har. Du, in med dig. Du. Halvt inne. Ja. Där, app, app, app. Men, tålamod. Vad ser du app, app, app för? Bra, där. Där, app, app, app. Men, tålamod. Vad ser du app, app, app för? Bra, där. Hur kan han säga app, app, app? Nej, men, vad ropar du app, app, app för? Mitt fel. Ja, absolut. Ibland är fötterna där, ibland är inte. 5-0, va? Kör vi, Mackan. Ja, du får den. Kom igen. Nu. Nej, lugnt, lugnt, lugnt. Ja, Mackan. Du, det är halvt. Uff. Synd, Mackan. Synd, Mackan. Den är lite bred. Danne. Nej. Så jävla köpt. Gillar domaren. Bak! Nu. Bak. Nu igen. Samma. Ja. Tajt. Du. Kom här! Vänster menar. Bara bak, står. Fram. Bak. Du har. Ja. Du, bra bak. Du har, upp igen. Ja då. Här kommer den halv. Den halv. Kommer tröttna. Albin då. Lugnt. Du. Den halv. Jag har. Fram. Den är bak. Fram. Ja, vad jobbigt. Halvår. Lugnt. Det är bara tajtat nu. Fram. Jobba. Han börjar bli trött där borta. Trycker du? Han börjar bli riktigt trött där borta. Ja, yes. Jag är helt färdig. Quanto. Ja, bra lobbat. Bra, Mackan. Här står det. 40-0. Ja, såklart jag. 3 bollar till 6-0. Är det? Ja. Aj. Du. Tight. Du. Bak. Höger. Bak. Bak. Fram. Upp. Mackan, den får du. Lugn. Spring! Fram höger. Höger bak. Höger bak. Stå. Tight. Nej, vad dumt. Står i. Lugn. Är det redan slut? 5, va? Vet ni vad man gör med en 6-0? Kryp under mig. Nu. Då får ni krypa. Men Mackan var inte upp där. Kom nu. Kom nu. Inga. De är ändå lite svettiga. Kom igen nu. Rulla. Kom igen nu. Krypa, va? Kom igen nu. Nej, rulla. Nej. Rulla. Där. Yes. Det är bara att ta. Yes. Ah, bra. Bra, gubbe. Tack. Tack, coach. Det var inte så nära. Tack. Tack för stödet. Då blev det 2 poäng. Vi hamnade knappt in i matchen alltså. Tack, Tomek. Den är avgjord alldeles så snabbt. Lite köpt, men... Han är redan. Men det blev ändå ett silver set. De fick 2 poäng. Silver set är 2 poäng. 2 poäng. Jag tycker ändå det är godkänt. The black hole. Va? Det var tufft. Ska du vara? Ja, fy fan.